Jag har ju rätt lite sådär sjuk för västerngrejer, så alltid velat upp till High Chaparral. Men det har inte blivit, jag har inte haft semestrar direkt och det är lite dåligt med pengar och så. Men så då, det var det 2003 tror jag. Så hon att hon hade varit där uppe, så vi sticker upp där. Och när jag kom upp där och inför portarna där, så var det liksom wow. En uppenbarelse. Det var stort. Så har det blivit så man har köpt lite kläder och bössor och hattar. Och, ja, cowboyhatt har jag faktiskt haft i många, många år. Har du haft hela ditt liv? Jag är naken om man inte har den på. På den vägen är det lite att... Du ville ha dig här hemma alltså. Ja. Och jag sa inte nej, för då får jag gjort lite som jag behöver. Ja, så har... sa jag bara, vi har det som cowboy, så blir det gjort. Ja. Tittar man på Facebook så är det faktiskt rätt många som är västernfrikar och så, men det är ju andra som är så här riddarspel och sånt där. Och det är de som spelar golf. Så då får jag hålla på och leka en cowboy, tycker jag. Det fina med att bli så här är ju att när man då är fri från jobb, som nu i fredagskväll, då blir det rent att man kommer in i en annan värld. Det är ju fräckt att ha en salin. Hur många har det? Sen där Miss Chang's Laundry. Så har vi tvättstugan in. Här har vi fullt på salonen. Bra. Jag behövde bröder en gång, så var det en arbetskollega som sa, ja men stick hem till Byggmax, det ligger ju bara här sidan om ju. Så visade det sig att Byggmax hade ju bra priser. Man kan liksom lita på Byggmax, det är bara till att handla på vad man behöver, så behöver man inte reflektera mer över priset, för det är ju bra priser. Skulle du vilja hjälpa mig att läsa två pallar 15, 19, 59? Det läser vi. Snällt. Jag byggde för många år sedan då en, skulle sätta en dörr då. Och så mura först hålet och göra fint där. Men så ramlade ju teglarna ner där. Så gick jag till han muraren jag kände i Skurup och frågade, hur i sjutton får du till att bli kvar där? Ja, men du måste ha armeringsjärn. Aha, det är knepet ju. Ja. Byggmax har väl antagligen den filosofin att bättre att sälja mer till fler folk och billigt än att sälja några stycken och så dyrt. Jag tycker det måste ju vara bättre då att få fler kunder. Och som då är dessutom är nöjda med priset och så. Ja. Jag har alltid känt mig som deras mamma hönsen. Det måste vara någon som tar upp hönsens rättigheter. Ja, det är därför vi har byggt ett sånt fint hönshus till dem ju. Vita väggar så det ska vara ljust och fint och fönster på två håll. För att de ska få ljusinsläpp ifall de inte kan gå ut på vintern när det blir för högt med snö. För då klarar inte höns av ju, då fryser de om benen. Här var också ett liknande verkstad i då trä. Så i vintras så blev det en meter snö på det och så rämnade taket. Det var ett sånt tak så kick. Så bestämde jag mig då att ska jag ta stenhus istället för trä. Så ska de sen hålla denna gången. Ja, vi har kommit så här långt. Det känns bra. Och så har man inte blivit rånad heller. Kom, kom! Ja, kom! Nej, Isak! Akta nu! För vadå? Inte kläar ut i ändan på dig än. Ja, kon är väldigt märklig för hon har konverterat till häst. Hon går in och ut med dem. Hela vintern? Hela vintern. Det är en pensionerad mjölkeko. Har hon tråkigt så står hon och råmar här över ner till hans kor där nere, för han har kor där nere i ängen. Så
står de här och möar till varandra ibland när hon vill snacka kospråk. Den är ganska efterhängsen den här kossen. Ja, men det är från en kejle. Ja. Men man är en sån kan man inte sälja, va? Nej, eller skicka till släkt. Nej.